Kristus är uppstånden. Ja, det är han. Kristus är uppstånden. Ja, det är han. Kristus är uppstånden. Ja, det är han. Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Med vår glädje och förundran över påskens stora under får vi närma oss Gud. Vi får komma med vår tro och vår tvivel och med vår längtan. Gud möter oss precis som de vi är. Med kärlek och den försoning Jesus gett oss på korset. Livet har segrat. Påskens budskap vill väcka hopp, livsmod, tilltro till livet och kärleken inom oss. Påsken handlar om dig och mig och om våra liv här på jorden tillsammans. Jesu uppståndelse förbinder himmel och jord. Livets seger över döden är också fåglarnas sång. Det är skillans ymniga blomning i den nyss grå gräsmattan. Det är sädesärlans återkomst. Det är återseendets glädje. Upprättelsens möjligheter och förnyat förtroende. Möjligheten till nytt liv. Till att börja om på nytt. Jesus är inte här.
lyssnar till påskdagens evangelium som i år är hämtat från Markus evangeliets 16:e kapitel. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria Jakobs mor och Salome välluktande kryddor för att gå och smörja Jesu kropp. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sa till varandra: vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem: var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nasaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått, han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna: han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sa ingenting till någon, för de var rädda. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut 7 demoner. Hon gav sig iväg och berättade det för dem som varit tillsammans med honom och som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom trodde de inte på det. Därefter visade han sig i annan skepnad för 2 av dem medan de var på väg ut på landet. Också de gick bort och berättade det för de andra, men inte heller de blev trodda. Sedan visade han sig också för de 11 medan de låg till bords, och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet, då de inte hade trott på dem som sett honom uppstånden. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är påsk. Kristus är uppstånden. Han är sannerligen uppstånden. Vad önskar du dig i ditt påskägg? Kanske vill du ha choklad eller lakrits. Goda påskägg som man bara kan köpa på påsk. Kolaremmar kanske. Vad önskar du dig i ditt påskägg? Den frågan ställde vi till en grupp i pastoratet som var med på fördjupningsträffar digitalt under fastetiden. Vi bad dem att önska fritt och det blev svar om det vi hoppas på just nu. Önskan om 2 vaccinationssprutor. Önskan om att få träffa familjemedlemmar som man inte har sett på länge. Önskan om att få kramas. Och önskan om att få fira en högmässa, många tillsammans i kyrkan. Vad önskar du dig i ditt påskägg? Vad är det som du hoppas på? För Jesu vänner så var det som om hoppet dog tillsammans med Jesus på korset. Det är vad vi mindes för 2 dagar sedan på långfredagen. Vad Jesu vänner hade önskat och hoppats på: ett annat samhälle, ett liv tillsammans med Jesus och med varandra. Allt det nya som han hade sagt och gjort, det var över. Det fanns inget mer att önska, inget mer att hoppas på.
Inget blev som de hade tänkt sig. Och de var rädda för vad som skulle hända. Kanske har du också upplevt något liknande. Att inget blev som du hade tänkt dig. Och att du var rädd för vad som skulle hända sen. Något som inte dog den dagen, det var solidariteten. Solidariteten och empatin levde. Den var inte över. Maria, Maria och Salome gick efter sabbaten till Jesu grav för att ta hand om den döda kroppen. En djup omsorg som kämpar i hopplösheten. Kanske är det den som finns kvar när inget blev som man hade trott eller hoppats. Och därför är det att vara människa och att vara kristen att vara tillsammans. I det djupaste av djup, när livet faller sönder, får vi inte överge vår medmänniska. Då får vi inte övergivas. Ni söker efter Jesus från Nazaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått. Han är inte här. Kvinnorna hör orden från mannen i den vita dräkten i graven. De vågar inte tro på budskapet, och ingen annan heller verkar tro när de får höra det. Jag läste på sociala medier ett citat av en kvinna som gick igenom en mycket svår tid. Och hon skrev: "Jag antar att vi fortfarande levde på hoppet. Vi hoppades alldeles för mycket för att sluta försöka, medan tron var långt borta. För det är en skillnad på tro och hopp. Hoppas gjorde vi alltid, men tro gjorde vi inte längre." Så skrev hon. Att tro på det goda, det kan vara svårt. Och att hoppas, det är någonting bortom. Jag tänker att solidaritet och omsorg ger liv åt hoppet. Hoppet söker långsamt sin väg. Och för Jesu vänner så var det som att det återkom till dem. De vågar börja hoppas att det goda ska råda, att livet ska kunna levas. Budskapet om att Jesus lever söker sig ut och sprids. Och det ger oss ett mönster för att se på våra liv, att det goda ska råda. Livet, det är någonting mycket gott och också ibland mycket svårt. Tappa inte ditt hopp om att livet vill dig väl, att Gud vill dig väl. Och tappa inte din solidaritet, din omsorg om andra och om dig själv. I andras omsorg mot dig och mig så får vi stöd. Och din omsorg bär andra. Där lever Kristus. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Varför blickar ni mot graven?
oss be. Gud, i uppståndelsens tecken kommer vi till dig. Tack, du livets och uppståndelsens Gud. Du kommer med framtid och hopp. Vi ber om liv för din skapelse i allt det som behöver ny kraft. Vi ber för alla de som ser mer död än liv. Låt livets ljus driva bort allt mörker. Vi ber om hjälp att möta framtiden med trygghet. Tack, ljusets och uppståndelsens kraft. Av din kraft lever vi. Vi ber för alla som firar påsk. Gud, hjälp oss att åter och åter uppleva att den uppståndne Kristus bor i våra hjärtan. Tack, du framtidens och uppståndelsens Gud. Till dig kommer vi med våra egna liv. Du ser var just vi behöver ljuset. Var vi behöver liv och glädje. Vi ber för alla som står oss nära. För alla som vi tänker på. För deras liv och deras glädje. Och deras framtid. Tack för livet som bryter igenom alla dödens gränser. Amen. Låt oss be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Kristus uppstått ur sin grav. Ingen makt har döden kvar. Änglar röster prisar Gud. Över jorden går ett bud. Kristus lever, Kristus lever. Halleluja, lova Gud. Kristus lever, Kristus lever. Halleluja, lova Gud. Han som är vårt påskalam löser oss ur skuld och skam. Gav sitt liv i kamp för oss. Då går seger på sitt kors. Kristus lever, Kristus lever. Halleluja, lova Gud. Kristus lever, Kristus lever. Halleluja, lova Gud. Han som varje smärta vet, känner